Please, I want to taste of the good life. Men du tycker inte om det. Nej men... Kolla vad du har där. Mm. Så här, pss, pss. Ögonen. Nej, min. Det är bara lite kvar. Det här är gott. Att det ska vara choklad, sen är det jättegott. Ja, det är gott. Här. Men du har spottat på den. Det ska ju vara mera. Det här går ju inte. No, this is the bomb. Bullshit. Ta bort den jävla kameran.